Tjena, tjena! Kongig här. Jag tänkte vi drar ett litet Halloween-avsnitt idag. Och vi är ute i Öjeby kyrka just nu, var jag ska hänga en liten stund. Och se om jag kan få lite spookiness på film. Därefter ska vi vidare till kyrkogården och dokumentera där någonting. Och se till utrustning så kommer jag ha min Osmo Pocket som jag filmar med. Jag kommer ha en Zoom-mic så vi kan få lite en intervju kanske. Och så har jag med mig min lilla camcorder som kan dokumentera när det är kolsvart ute. Men låt oss be oss iväg och se om vi får några spöken på film. Jag tror vi ska gå hit bort och så jag har en mic med mig här. Jag har nollställt den så vi ska ta oss så vi kan få någon intervju. Det finns ett par gravstenar här. Ja, noll koll kring deras historia men. Vi kör igång nu. Hallå hallå, jag har en mic här så om vi pratar säg gärna till. Prata gärna i micken bara. Okej. Okay. Jag blir tyst nu. Okej. Okay. Jag går över till andra gravstenen. Var gärna öppen och prata. Är det någon här? Prata gärna i micken. Okej, okay, jag kommer lämna micken här. Den är fortfarande igång. Sätter den där. Nu har jag varit här ett bra tag så vi ska gå till kyrkogården. Kanske vi får lite mer aktivitet där då. Men som sagt. Lugnt, lugnt. Okej, jag tar bort micken nu. Ja, starta micken nu. Är det någon här? Vi får mer gärna prata micken just nu som jag har nere på gravstenen. Jag backar lite grann. Ett andningsrum.
Ja, till kyrkogården ska vi gå. Kanske vi har lite bättre tur där istället. Let's see, let's see. Ja, jag köpte en app förra året som heter Spirit Talker, vilket låter dig prata med spöken. Appen kostar 50 kronor. Jag är lite skeptisk om som fungerar eller, men det kan vara kul att få testa nu inför Halloween. Ja, Spirit Talker. Och vi kör igång, då trycker jag här då. Är det någon spöken här då? Är det någon som är här? Är någon här? Någon som vill prata? Hallå, hallå, någon som vill prata? Justice? Och vad innebär det då? Justice? Vill jag justice för något brott eller? Vad innebär det? Kan du förklara? Vad heter du? Torch. Justice Torch. Okej. Justice Torch. Du som pratar, vad heter du för någonting? Ja, that's it. Jag tror återigen att det här att den säger bara random saker. Typ förprogrammerad och säger en massa saker. Men Justice och Torch, okej. Okay. Carl. Okej, okay. Om jag går åt det här hållet, kan du säga någonting mer? Hur många är det som här just nu? Gländor. Okej. Massa random ord med andra ord. Okej. Okay. Om jag går hit, kan du säga någonting mer då? Så det heter Anna. Är det sant? Heter du Anna? Heter du Anna? Vad heter du efternamn? Hazel. Hazel. Anna Hazel. Är det korrekt? Säg ja. Är det Anna Hazel? Splendor, Carl, Torch och Justice. Massa random ord. Bortsett från Anna och Hazel. Horse. Okej. Okay. Cancer. Mycket random. People.
Okej, jag håller en mick här just nu. En väldigt bra mick. Så ni får gärna prata i micken. Så gör så här. Jag kommer gå över hit på andra sidan. Sätta ner micken. Och får ni gärna prata i micken. Jag sätter micken. Här då. Okej, säg ett namn, är du snäll. Bara ett namn. Bortsett från Anna. Don't go down there. Okej, så jag ska inte gå dit. Nu måste jag gå dit. Det var inte jag beredd på. Okej. Alltså, det där misko. Jag tror att först de skulle stänga av ljuset för hela natten. Typ att det är någon typ spaning, men ljuset kom tillbaka. Så jag undrar att det här låter som en väldigt bra plats att vara på. Spooky. Se om någon är hemma. Jag ska sätta igång en mic här.
Där då. Där då. Och så har jag min kamera där borta med min andra mic. Så den fångar upp någonting. Prata gärna i micken, antingen till Mika som är där borta eller så Mika som jag håller i handen. Hallå, hallå, är det någon här? Du får gärna prata i micken, det hade varit jättekul att få lite inspelat material. Hallå, hallå. Prata gärna lite om det här. Hallå, hallå. Prata gärna mycket om det är någon här, då. Jag tyckte jag såg med någonting, men kan bara att det är mörkt. Vi kör en till runda med Spirit Talker. Startar vi igång den nu? Good and evil here. Okej, okay. Bra att veta. Kan jag få någon namn på någon person här då? Dominique.
Det var ett annorlunda namn. Är det mycket folk runt mig? Kan ni ge mig någon siffra? Hur många är här just nu? Står någon bakom mig just nu? Är det någon som står bakom mig? Ferris. Okej. My name is Robert. Ja. Bästa Mona. Carmilla. Så två personer. I've been here 100 years. Ja, jag tror jag ska ta och bryta vid den här, för jag börjar bli väldigt, väldigt trött. Men jag hoppas lite om denna video. Och för er som är intresserade så har de guidade turer här, det vill säga Halloween-turer. De berättar om Öjeby kyrkstads historia. Så jag skulle kunna rekommendera till er. Annat, like, subscribe, kom med, konta för Kongig. Vi hörs!